Så nu ska du njuta av livet I lugn och ro, stratt och kumulös. Efter att ha slitit I slaget mot britterna I Ungallis postering rena viland. Jo, kanske det, men just där jag är posterad så finns det en by med dårar som slåss. Ynka farkost för en babortvärts! Säkert några galliska fiskare. Ska vi skrämma fisklukten ur dem, va? Ska du inte ta några risker? Risker! Ja. En tungt beväpnad galär mot en ynka eka. Men det är en ynka eka full med galler. När de ser oss blir det en ömklig visa. Borda dem, vittefotis! Borda skeppen, romare, jippie, jippie, jippie! Men de kan väl inte borda oss? Vad kul det ska bli, Asterix! Det finns massor av romare! Tanklunk. Cheers. Nu är det slut. Oh, aj, aj, aj. Det är de där dårarna jag talade om.